Välkommen tillbaka. Vi är fortfarande kvar i Venedig. Det låter väldigt mycket och vi står och försöker komma ut från den här parkeringen. Men automaten funkar liksom inte. Vi kan inte trycka in, eller vi kan inte trycka in kortet, men vi får inte betalt på något vis. Så ni kan bort till någon sån här bås där så kassa oss och se om någon kan hjälpa till. Vi står mitt i kön här, men det, eller i kön. Det är ingen kö, men det kan ju bli. Så ska man ha lite koll, tänk om det kommer någon. Vi har haft en regnig natt. Det har verkligen spöregnat och det har haglat såna här hagel liksom bollar. Här sen är också flygplanen som åker skit ofta förbi. Men det var en jättebra parkering. Så ska ni till Venedig och ha husbil eller liknande, så rekommenderar jag att stå här. För det var stora fina platser, ny asfalterat och sådär. Det stod att det kostar 25 euro. Nu när han tryckte in så stod det 50. Så vi ska också kolla det. Vad som hände med priset. Nu ser jag om han har fått till den när han kommer. Ja, varje 12 timmar kostar 25 när man är högre än 225 centimeter. Nu vet vi det. Det står längst ner där för vi vet att den är högre än 225 centimeter. Då har vi räknat ut det, att de tar betalt per höjd, eller per höjd säger man så, ja, men hur hög man är. Så att för oss, vi var för höga, därför har vi fått betala dubbelt så mycket. Vilket är jättekonstigt, man borde ju gå på längd. Oavsett hur hög vi är så tar vi inte större plats på platsen, om man säger så. Jag vet inte hur de tänker där, men så var det i alla fall. Så nu tar det 500 euro, nej, 50 euro. 50 000 euro. Ja, nej, 50 euro för en natt. Ganska dyrt, men det kändes också som en bra plats. Så att ja, det är ändå, ja, lite mer än man hade tänkt, men ändå värt, kan man säga så. Nu drar vi vidare och vi ska upp mot Gardasjön. Jaha, kära ni, nu har vi äntligen kommit till Gardasjön och jag har hittat en parkering. Det finns ju typ såna här kommunala parkeringar som har såna här blå strecken här. Där betalar man med Easy Park, så det är ju ganska lätt för oss svenskar också att betala eftersom vi använder den appen. Först var vi inne och kollade på en camping, eller en ställplats egentligen. Vi har ju inte bokat någonting. Men vi svängde in på ett ställe och kollade och sa hej. Och han bara, det är fullt här tyvärr. Men ni kan få stå på vår parkering. Ja, det blir jättebra för vi behöver ju inte mer än någonstans att stå. Då skulle vi få betala typ 13 euro för varje vuxen och 8 euro för varje barn. Plus en avgift för bilen på var 10 euro. Så att kan man ju snabbt räkna ut att det blir snabbt väldigt dyrt. Det är bara, jag tror vi hoppar det. Och så åkte vi till den här kommunala parkeringsplatsen och ställde oss istället. Där kostar det 2 euro i timmen. Så att då behöver det inte bli lika dyrt i alla fall. Alltså, nej, jag vet inte. Vad är det där borta? Är det båthamn där? För kids och adults. Och Linda, nu är vi vid Gardasjön. Och vi har kunnat stanna. Så nu ska du bada. Det här har du tjatat om länge ju. Det här var ju målet. Det här var mitt mål på hela semestern. Ska vi kunna stanna vid Gardasjön. Alltså förra sommarens mål. Vi har så här runt en del, det har vi faktiskt. Ja. Men nu ska vi in parkerad. Jag hoppas att vi inte har något böter. Vi har betalt och allting. Ja. Vi ska bara hitta en liten fläck och stoppa ner rumpan. Ja, precis. Ja, just där vi står nu så är det ju
Alltså det är ganska mycket turistigt så att säga. Ja. Så är det ju. Och sen har ju, alltså hotellerna äger ju det hela, så det är avspärret. Man kan inte vara vart som helst. Nej, men här finns en remsa som ser ut som en allmän remsa. Och vi ska låna den och doppa oss här. Nu är ni, har vi snurrat runt här vid Gardasjön och vi har kollat på utsikter och vi har, ja, Birk, vad är det? Jag vill ha tuggummi. Du vill ha tuggummi, vi ska kolla på det här då. Men vi tog vårt förnuft till fånga också och insåg att i år betalar vi in oss på en camping. Och det här är liksom, ja, ska man hit till Gardasjön, då ska man ha med i beräkningen att det kostar några kronor helt enkelt. För... nu vet jag egentligen inte slutsumman på det här, men det kostar, nej vi törs inte kolla det. Men de tar ju betalt för, alltså så här, standardplatsen kostar 46 euro och så kostar varje extra vuxen 14 euro, varje extra barn eller varje barn 8 euro och så plus moms. Och så, ja ni vet, det här kommer kosta. Och då är det utan el. Utan el, just det. Så att, men det är så, det är, vi pratade om det tidigare också, att det var dyrt där nere. Men det är dyrt efter hela Gardasjön. Och sen är det inte så lätt att hitta en parkering bara så. Alltså, vi kan hitta parkering och stå någon timme över dagen. Det är ju inget problem. Men att hitta ställplats för natten, det finns inte. Så nu är det bara så här, hosta upp. Ja, vi hostar upp de här kanske, jag gissar på 1200 spänn i slutändan. Ja, nu ska vi äta lite nudlar till middag. Ja, det blir skratt i frukost. Nej, men så får vi, det får vara så liksom. Och nu ska vi äta och vi ska, där man kan bada här nere tror jag. Och vi kan, barnen får leka. Det får vara lite, ja, det var som i fjol när vi var till Kroatien. Då betalade vi ganska mycket för att bo på camping där också. Ja. Man får ta det som den här... Ja, vad tar det där då? 5 500 för 5 nätter. Ja, det var också liksom samma pris där. Så att ha med det i beräkningen om man ska till Gardasjön att det kostar några kronor att stå här. Nu är det i alla fall läge för oss att göra middag, så att det är prio 1 innan vi ens gör någonting annat. Vad gör ni? Tjuva ni? Man kan inte tjuva, man får betala. Det har ni väl gjort, hoppas jag. Ja. Har ni köpt dem där? Wow. Nej, man måste betala där borta, hör ni. Det tycker jag. Vi måste ju gå och kolla stranden och sånt. Kom. Ja, exakt. Längst ner och längst upp i Gardasjön. Och jämföra hur det var. Vilka ska med bada? Jag. Är det centrum? Vi ska gå och kolla det. Jag vet inte. Det är det sten. Har det varit lite att kolla? Jaha. Men då får vi byta om till badkläder så vi kan gå dit då. Ja, men ni får väl ta med det där då. Ja, vi tar med kvällsfikat dit. Och ni lovade att vi skulle få vara längre. Ja, men ni ska ju inte gå och lägga er på stranden, eller? Ska du sova på stranden? Ja. Så nu får ni vara vaken längre. Ja! Men då går vi och tar på badbyxor nu då. Ja.
Och baddräkt då försvinner. Och Linda, du är och inspekterar vad då? Hur man fettar, jag fattar inte. Här, bara ha. Tack. Ja. Det har de nog. Wow. Ja. Är det som en fest? Är det sant? Ja. Va? Ja, kolla. Ser ut som de har fest här. Jaha, ja. Värsta partygrejen där, va? Pappa. Ska gå dit? Nej, hit. Nej. De har ju, ja. Pappa, vi kan gå dit. Ja, man kan ta här eller där. Här kan vi där. Jag vill vara där. Jag vet inte vart du ville vara. Ja, ni får bestämma. Jag vet inte. Det finns dusch där. Ja, det finns dusch där och där. Så finns det ju vatten överallt. Ja, okej. Vi tar där. Det blir bra. Vi kan ju testa om det här vattnet funkar. Är det direkt djupt? Så har vi provbadat lite grann här i norra Gardasjön. I alla fall jag och barna. Jag kan ju säga som så att det är kallare i vattnet här uppe. I alla fall var det känslan nu på kvällen. Och, men vad jag tänkte säga, jo, det kändes också fräschare här. Alltså klarare, fräschare, mindre. Alltså i södra delen så var det mer grumligt än det var här. Så, min upplevelse i alla fall. Nu är klockan 7:20 och vi tar och hoppar upp ur badet och det är dags för kvällsfika. Och vi hade ju gav barnen, de fick vara uppe lite längre idag. Nu när vi ändå hade checkat in på camping och allting. Och det finns liksom saker de vill göra. Så att, ja, och det är semester. Så nu kör vi lite kvällsfika här borta. Jaha, här är det kvällsfika på gången. Kaka! Nej, när ska ni gå och sova idag då? Klockan 8. Den är 7:20 nu, så då har ni missat läggningstiden. Okej. Då tar vi en ny tid. Ja, vi väntar 8. Nej, du sa ju precis 8, ja. Du får ta en ny tid. 9, okej, 9 blir bra. Nej, eller tidigare kanske. 9 senast då. Halv 9. Okej, halv 9. Vi tar halv 9. Ja.
Då säger vi god morgon här nu då. Idag har vi vaknat upp vid Gardasjön på den här campingen och jag tycker att vi sover ganska bra här. Det har varit lite svalare natt. Det har inte kommit någon hagelstorm. Det har inte varit liksom så mycket som har stört, utan vi har kunnat sova ganska gott. Så vi har precis klivit upp och ätit frukost och nu ska ni få se den vackra synen. Alltså våra frukostbord ser aldrig Instagramvänliga ut när man har ätit i alla fall. Det är mer ett kaos helt enkelt. Men man kan se här bland grejerna i alla fall. Vi har ätit lite mackor, lite banan och lite så här blandade saker. Och vi är på väg idag också och har förberett lite grann. Här, nu kommer det ett reklamsamarbete med Twist Shake. Men de här termosarna, de har jag fyllt med hetvatten nu för att vi ska ha till kaffe. De här är nog egentligen tänkt för vällingvatten, det förstår man ju eftersom det är för en twist shake. Men de är helt perfekt att ha med sådana här gånger. Så de ska vi stoppa in här fram i bilen för att ha redo när vi drar iväg. Barnen har druckit ur sina muggar här på morgonen. De här är ju deras muggar som vi har med. De här är väldigt bra resemuggar för att de är ju gjorda i ett sånt material som inte går att krossa. Och de har en väldigt bra yta så att det är inte så lätt för barnen att tappa dem. De är väldigt greppvänliga och lagom stora för när barnen vill fylla på själv av juicer och allt möjligt. Så är det inte så att de kan fylla upp så många deciliter, utan de rymmer alldeles lagomt mycket de här för barnen. Vi har ju en rabattkod till er. 20 polyfamiljen så har du 20% extra rabatt hos Twist Shake. Där det redan är bra priser med 50% rabatt. Så att klicka in dig på deras sida och kolla in deras sortiment. Just det, här finns tvättmaskin på den här campingen så att det hänger en massa tvätt ute på tork här. Vi tvättade igår kväll och sen kom det regn just på kvällen, men nu börjar det snart att torka det här faktiskt. Och här längst bort hänger ju Tures favoritfilt. Den här, han har ett gäng av de här med olika mönster. Alltså den här är ju så himla mjuk. Och för er som har hängt med oss länge så vet ni att det här, de här filtarna har Ture använt som täcke ända sedan han var liten bebis. Och han, ja, någon period övergick han till vanligt täcke, men annars är det här som gäller för han liksom. De filtarna finns ju med massa olika fina mönster. Kokosnötter, ananas, jordgubb, bananer. Ja, ni kan gå in och kolla på sidan vad de har för fina varianter. En annan trotjänare som vi alltid har med oss, det är ju den här vagnen från Twist Shake. Den är ju väldigt behändig att ha med sig. Den tar väldigt liten plats och är lätt att fälla ihop och fälla ut. Och den går liksom bra nästan överallt. Så att om du vet med att du ska ut och resa en del eller sådär, så då tycker jag verkligen att den här vagnen är något du borde klicka hem. Vi har ju typ använt den hur mycket som helst. Så jag ska ta och fälla upp vagnen och stoppa in den, för den står ju längst in i bilen här. Och ja, fast vi ska ju åka snart ur, så jag ska fälla ihop den, stoppa in den, vi ska duka bort frukosten och du ska gå in och kolla på Twist Shakes hemsida och använda vår rabattkod som är 20 polyfamiljen, eller hur? Så kan du klicka hem dina favoriter. Sen nu innan vi åker så ska jag bara höra med Linda lite grann, hur har hon upplevt det här vid Gardasjön? För Gardasjön var ju det Lindas enda mål på resan, liksom, att det här var hon tvungen att göra. Så, lever Gardasjön upp till dina förväntningar? Jag står och blundar för jag såg den ansiktet. Ja, men det gör den väl, men den var finare förra året. Visst var den det? Ja, visst var den. Ja, men jag tror att idag skiner i och för sig solen. Det gjorde den inte, alltså solen sken igår, men det var inte på riktigt. Den var, så jag undrar om man går ner och tittar på sjön nu, hur ser den ut? Den kanske är mer. Ja. För, ja, där vi stannade första gången igår, där var det ju, alltså, där ser det ju trist.
Trist, ja. trist bara. Ja. Och där var det ju ganska grumligt vatten och ganska skitigt, måste jag säga. Ja, det var men det. Men det var mycket klarare här uppe i norr, för här är ju inte lika många. Men det förstår man också, för det blir ju kallare. Ja, det är det ju. Så att man förstår ju det, men det är ju finare här uppe egentligen. Bland bergen, ja, det tycker jag också. Jag tycker det är mycket finare här uppe. Ja. Så man får avväga lite grann vad jag är ute efter egentligen. Ja. Ska jag ta fina bilder eller ska jag bada? Är det för Instagrams skull? Åk till norra delen. Ska jag bada? Åk till södra delen. Ja, men lite grann så. Ja, precis. Så att, nej, men det känns bra att vi har varit här nu då. Så det är om det här. Ja, men exakt. Det känns ju faktiskt väldigt, väldigt bra att nu är det gjort på riktigt. Ja. Vi har badat. Vi har sovit en natt här. Vi har liksom... Jo, precis. Det var typ ändå riktigt, riktigt eftersom vi stannade kvar dessutom. Med natt. Precis. Men ja, vi hade ju varit här förra året, men det var inte från bilrutan är det liksom inte riktigt. Det räknas inte riktigt på samma sätt. Nej. Det får vi bocka av den om man ska säga så. Det känns fel att säga bocka av, men ja. Ja, men det är ju så här, har man en bucket list så har man. Så har man. Då bockar man på den helt enkelt, oavsett vad det är för någonting. Ja. Ja, men hörrni, det känns ju ändå bra då. Och vi kan packa ihop och lämna Italien nöjda och glada och åka norrut. För nu blir det över bergen och vi siktar på att landa i Tyskland i eftermiddag någon gång. Och nu ska vi ta och tacka här för att ni har kollat på den här vloggen. Kom ihåg att tumma upp den, prenumerera på kanalen och häng vidare med oss, så får du väl se då vad vi tar oss an här näst. Då blir det väl Tyskland igen. Lite fina klippbilder från bergen kanske, om inte annat. Så ha det så bra så länge. Hej då!